Som de senaste 18 timmarna har fokus till Sverigedemokraterna riktats mot riktigt omfattande spelande på läkarsidan. Och vad har du för kommentar till det? Det jag har sagt, det har varit väldigt tydligt med att det här är i grunden en privatsak, och sen har Sveriges Radio valt att göra den privatsaken till allmängods. Och då tycker jag att det är viktigt att framhålla några saker. Det ena är att jag har inga spelskulder, jag har inte begått något brott. Jag har inte hanterat andras pengar, utan det är mina egna pengar. Jag har inte påverkats i mitt liv av det här på något sätt. Jag har inte påverkat min roll som politiker, och i övrigt tycker jag att det här är en privatsak. Men är inte privatpersonen Jimmie Åkesson och politikern Jimmie Åkesson samma person? Ja, men de saker som kan ha politisk relevans är de saker jag nu räknar upp. Kan väljarna lita på att du hanterar allas pengar på ett annat sätt än dina egna pengar? Som jag sa så är det här en privatsak hur jag hanterar mina pengar. Och man får ju bedöma utifrån den politik som jag har bedrivit nu under 4 år i riksdagen, om man tycker att jag har gjort det bra eller inte. Men skulle du hantera statens pengar på ett ansvarsfullt sätt, ja eller nej? Ja, det är givetvis vår ambition att hantera statens pengar på ett ansvarsfullt sätt. Det kan man ju se om man läser vårt budgetdokument till exempel, att vi gör det. Men